Ja, jag vill börja med att säga att jag har väldigt stor förståelse för människors rädsla och ångest. Eftersom klimatfrågan är en sån här stor systemfråga som man lätt känner att man är ganska långt ifrån. Vad kan jag göra? Och det tenderar att skapa ångest hos oss människor. Har man kontroll över situationen så kan man ju göra någonting. Tittar man på väldigt många av de signaler som vi ser idag, de effekter vi ser idag, så finns det ju också anledning att vara väldigt, väldigt orolig. Det är ingen tvekan om att de senaste rapporterna som kommer från FNs världsmeteorologorganisation visar att vi rör oss i fel riktning. Koldioxidhalten i atmosfären fortsätter att öka. Det tycks vara så att tropiska stormar blir allt starkare och så vidare. Så det är inte svårt att hitta skäl till att vara orolig. Att jag väljer ändå att vara mer optimistisk, det är egentligen två skäl. Det ena är väl ett lite mer filosofiskt perspektiv, det vill säga jag tror ändå på att optimism är en starkare drivkraft för förändring. Men det andra är faktiskt också en verklig förändring som vi börjar se, där teknikutvecklingen har varit otroligt mycket snabbare än vad vi tidigare nästan kunde ha förutspå. Om man tittar på utbyggnaden av förnybar energi till exempel, teknikutveckling inom transporter och i många sektorer. Den har gått väldigt fort, mycket snabbare än vad vi trodde, och den penetrerar nu också hela världen. Och dessutom så ser vi en helt annan kraft hos många viktiga aktörer. Förut var det här liksom en fråga om stater som skulle ta ett ansvar. Men nu ser vi ju mer och mer hur företag och hur städer och regioner och väldigt många andra som är otroligt viktiga i det här stiger fram och säger att de driver den här frågan framåt. Det här är framtiden. Man vill skapa ett bättre samhälle. Och det gör att jag faktiskt känner betydligt mer optimism nu än vad jag gjorde för några år sedan. Frågan till exempel om köttskatt eller flygskatt eller högre bensinpriser, som ju är en del av debatten. Ja, det tenderar ju att slå hårdare på hushåll som då kanske har en sämre ekonomi. De får ännu svårare att kunna resa, de får ännu svårare att kanske köpa bra mat. Det är ju tyvärr så att liksom kravprodukter, fair trade, tenderar att vara dyrare. Vilket i sig visar att det är något fel i det ekonomiska systemet snarare. Så det finns många dimensioner i det här som är en klassfråga, definitivt. Och därför, återigen, är det så viktigt att lägga in det här i kontexten av hållbar utveckling. Både när man tittar på effekterna av miljöförändringar, hur det slår, ansvaret för att kunna göra någonting, men också effekterna av de åtgärder som vi gör. Det här måste vi ha koll på så att man kan försöka minimera skillnaderna, som hur de slår då på olika människor. Så att det är en klassfråga, absolut, men från många dimensioner. Det där är en så svår fråga. För länder som befinner sig i konflikter, olika typer av konflikter, är ju också väldigt olika. De har väldigt olika typer av konflikter. Det är olika, man kan säga att det är olika grader i helvetet, generellt också. Jag menar, man kan gå till den extrema situationen som man ser i Syrien. Sen kan man ju gå till länder som Nigeria, där man har delar av landet fungerar relativt väl, och i andra delar av landet så har man extrema konflikter. Man har problem med terrorism och så vidare. Så att det här med konflikter är ju väldigt svårt, därför att det är så otroligt olika. Man måste ha en förståelse, tror jag, för att det finns ibland problem i ett samhälle som är mer akuta. Det här handlar ju inte bara om länder i konflikter. Det här har ju varit en problematik för klimatfrågan och miljöfrågan väldigt länge. Konflikten nord-syd. Alltså där många länder, framför allt som då är fattiga länder, har argumenterat att de måste prioritera fattigdomsfrågor, de måste prioritera ekonomisk utveckling innan man kan jobba med miljöfrågor. Det här har varit den liksom klassiska konflikten. Positivt i det här, det är ju att väldigt många länder, även då fattiga länder, ser ju nu att det finns andra utvecklingsvägar att gå som inte behöver inbegripa att man blir beroende av fossila bränslen. Faktum är att mycket av den nya tekniken möjliggör ju utveckling, inte minst på lokal nivå. Sol och vind och så vidare är mycket lättare ofta att bygga upp än till exempel stora
kolkraftverk eller kärnkraftverk eller vattenkraftverk så att säga. Det är stora infrastruktursatsningar. Nu kan du bygga småskaliga lösningar och snabbt faktiskt säkra energiförsörjning på lokal nivå och även i konfliktsituationer därmed. Och det gör att jag tror att det finns liksom möjlighet att kombinera återigen ett progressivt klimatarbete med att också försöka hantera fattigdom och till och med hur man hanterar försörjning i konfliktregioner. Där kanske inte klimatfrågan är drivkraften, men det går att kombinera på ett sätt när man tittar på de lösningar som finns. Och det tror jag är helt avgörande. Däremot så tror jag att det är väldigt viktigt när man väl kommer in i till exempel en återuppbyggnadsfas, vilket jag ju verkligen hoppas att vi kommer att kunna göra i många länder, till exempel Syrien. Då är det ju viktigt att fundera över hur kan vi nu bygga samhällen som är långsiktigt resilienta. Det är transportsektorn och konsumtion skulle jag vilja säga. Så att det finns gott om utmaningar för Sverige att ta tag i. Vi kan inte liksom slå oss till ro och säga att vi är en av världens mest hållbara länder och därför ska vi inte göra någonting. Tvärtom, vi har ett enormt ansvar att visa vägen framåt även på områden som är svåra.